Okej, okay, så att jag frågar Annika så här. Niklas vill att vi ska ses en timme innan på Rish. Och det här är typ i dörren kommer jag på det här när vi ska lämna Sigge på dagis och Annika. Jag sa, okej, Sen tänkte jag, jag tänkte så här, lite pilimariskt flin så här tänkte jag. Så här, okej. Och flera av er har ju kallat frågan, har du inte misstänkt någonting? Nej, misstänkt någonting. Men jag sa till dig att du var lite pilimarisk. Och sen pratade jag med någon annan så här, du har inte kunnat pussla ihop de här bitarna. Jag har lagt märkte lite bitar här och där. Men utan Niklas hade det inte blivit något. Niklas! En applåd till Niklas! Men föga anade jag någonting. Okej, kanon, jätte, och underbart. Och det var skitgott. För alla som tvivlar, gastrologi, det var ju underbart. Tack. Det var, alltså, Och svartklubb sa jag att vi skulle gå på efteråt. Svartklubb. Men vad mest har du tittat här för? Svart. Svartklubb. Och sen på taxin så här efteråt. Men det var svart. Jag har inte öppnat den. Nej, vi tar en dash någonstans. Okej. Så åker vi upp på den här gatan här, Mariebergsgatan. Och jag tänker så här. Det gör ju så, det är den här gatan. Infanns jag som har lett till associationer som är totalt irrelevanta för det omedelbara sammanhanget. Men tänkte på en story, så berättade jag och tänkte att vi stannade där och tänkte att det ser ut som att du sa så att det tar en öl innan svart in. Okej, det såg inte ut som det var någon ställe här. Ja, du betalar. Jag tänkte mest på den där historien som jag skulle berätta för dig om, och nu får ni höra den här. Är det någon som vill höra en anekdot? Ja! Olof, där, bra. Okej, vilket hockeylag gick upp i SHL? Leksand! Så, vi pratar Dalarna. Så, förlåt, Lansling. Tack för allt. Hej, Annika, får vi en applåd? Alltså, ni hade ju inte varit här om ni inte varit för Annika. Och jag kan inte säga vad det betyder. Men det som händer är att på den 30 år sedan ungefär, eller något, min ungdom. Så är vi ska åka iväg och sen så, då fick man inte köra bil här. Det var totalt förbjudet. Men jag brukar alltid tjuva där på morgonen för jag jobbade extra på en städfirma. Nu pluggade jag sen. Bilen var precis, LTC heter den. Skit i det. Den kommer in nu och då var det så här. Dåvarande säger, kör inte här, det är förbjudet. Jag åker här varje dag. Skitsamma. Okej. Typiskt nog så stod det en polisbil runt hörnet. Tappa tråden. Nej då, inte. Då är det så här. Polisen stoppar. Så här får du inte köra. Vad menar du? Får man köra här nu? Va? Det fattar inte jag. Jag såg inga skyltar. Jag hittade inte så bra här liksom. Och hans kollega, 3 meter bak, han bara... Och då var han i bilen. Och jag fortsätter. Ja, men hur ska man veta vad man får åka här? Det kan man ju helt omöjligt. Han tittar på mig, stränger blicken så här. Sen bara... Hjälpte om där. Det här, jag försöker säga det här till Niklas. Och du betalar på att... Vad fan vad bråttom det var, tänkte jag. Det är ingenting här, tänkte jag. Så under tiden som du drar med mig genom grindarna här. Och jag ser liksom, det är ingenting här. Plötsligt. Öppnas dörren. Annika uppenbarar sig. Och bakom. Alla ni. Ja! Och jag har liksom mina skate buddies, jag har mina grunners, jag har mina peppers, jag har mina ski buddies, jag har mina music buddies, jag har mina whatever, everybody! Unintended pun, men i alla fall. Så, okej. Jag sa det till någon, jag kan inte sortera allt. Jag är så jävla glad och
Och jag har fattat hur mycket du har jobbat med det här. Och det är liksom den största presenten. Att du har ordnat att alla ni som tycker att ni har någonting... Ja, men vad har jag gjort för att ni ska vara här? Jag vet inte. Tack! Och sen vill jag säga en grej till. Olof, där är du. Jag kommer ihåg, när vi, Olof som du räcker på andra, vi spelade i ett band för länge sedan och vi har gjort massa mischiefs och bands och songs och vidare. Och vi hade en grej. Man kommer först i festen och man går sist. Okej? Okay? Det var vår grej och vi har tränat på det. Så ni som inte har tränat på det förut, ni har ett skitbra tillfälle nu, eller hur? Ja. Inte gå först. Så nu tycker jag att vi... Ja, jag lämnar tillbaka micken här till chefen. En till stor applåd för Annika.